Tänk att han alltid får tag i så snygga brudar. Du vet väl hur lekar är? Nej, det vet jag inte. Men jag är väl inte snygg nog för att få reda på det. Titta, när han får tag i en till. Hur får jag besvära om en hostning? Det är ett nöje för mig att få hosta, doktor Forsman. Mm. Jag är beredd. Ja, det var ju en fin liten hostning det där. Tack, doktorn. Ja, så skulle vi väl också ta och känna lite på lilla pulsen. Gör vad ni vill med mig, doktorn. Ja, en av de små hansepansingarna räcker. Ja. Du måste väl hålla med om att han är larvig. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker han är tjusig. Hansepansingarna. Ja, det där, ja. Men annars är han en riktig goding. Ja, ja, ja. Som jag förmodade. Är det allvarligt? Det får man nog lov att säga. Nej, men doktor. Jag är tvungen att skriva ut ett recept på några vitamintabletter. Då så? Det skulle ni inte säga om ni visste hur svårt det är att skriva ut ett recept. Dessa latinska namn. Om jag mot förmodan skulle komma ihåg dem, så kan jag ju ändå inte stava till dem sen. Jag är ledsen om jag vållar besvär för doktor. Nej. Det ska det inte vara. Sen är det här, det är ett kall som jag har vikt mitt liv åt. Då får man ta det onda med det goda. Och vad blir jag skyldig, doktor? Ingenting alls. Bortsett ifrån att ni ska få bjuda mig på middag ikväll. Det är alldeles för mycket. Doktorn, jag är den lyckligaste kvinnan på jorden. Det är en del av mitt kall. Att bereda mina patienter lite glädje. Ni vet, terapi. Terapi. Ni har sett det 31:a avsnittet av Dr. Forsman blir överläkare. Avsnittet hette Kärlek under narkos. Nästa vecka får vi vara med om när Dr. Forsman tar nappatag med halsbrännan. Nu gör vi en kort paus. Du får säga vad du vill, men jag tycker ändå att det är en bra serie. Jag tror jag har sett alla avsnitten och jag tänker inte missa de som är kvar. Här är det med mig. Jag har nog inte missat så många jag heller, men jag tycker inte om dem.